Går det att tala om kärlek? Eller ens helt vanliga relationer utan att framstå som en klyschig, smått handikappad 14-årig flicka med Britney som förebild? Som uppskattar rim om himlen och samtidigt associerar det till en joggingtur i slow motion på stranden medan det regnar. Och självklart gör regnbågen sig påminn i bakgrunden för att inte utesluta homokulturen. Det är ju trots allt 2008. Hur kommer det sig att något så individuellt som kärlek, oberoende av vart du kommer ifrån, alltid beskrivs i form av stjärnor, ögon, skurna handleder, honungsglaserade näsor eller värderas i antal kameler? Visserligen kan man skylla detta på folket från Mellanöstern, men enligt min mening är Lionel Richie minst lika ansvarig. I alla fall, vi började vår dag i hopp om att äntligen få tag i väskan, som vi under en längre tid varit på spåren. Den hade varit polisens prio nummer ett. Men istället för att hitta väskan, fann vi något annat. Grattis, Murtaza. Fan! Förlåt, men de hade ju inget socker. Vad gör du? Ta en munk. Du sa inte du vill ha munk. Vad spelar det för roll? Jag bad inte om din partner, men ändå sitter det här. Det spelar för jag är inte tillräckligt många. Det ligger fan 10 stycken här. Varför du skrika? Jag har dåligt blodsocker. Min mamma har redan sagt till dig en gång. Vill du att hon ska förklara igen? Fy fan. Det är fin. Kastar du den för? Varför du skriker hela tiden? Men alltså, varför alltså, du skriker hela tiden för? Tror du bara varför din mamma inte älskade dig? Du kan skrika hela tiden. Hon älskar mig visst det. Hon älskar mig visst det. Okej. Du sa till mig din mamma älskade inte dig. När du var liten du hade inte ens en smeknamn. Jag blev kallad allt möjligt. Asali, guguli, dambuli. Till och med shumbultala. Vet du vad det betyder? Shumbultala, det är pojke med de gyllene punkulorna. Torkel, inga gyllene punkulor. Bara Torkel. Torkel den oälskade. För det första, jag var inte oälskad. Och jag hade en massa smeknamn. Men Torkel, du sa till mig du hade ingen smeknamn. Kanske jag sa. Men jag kan väl ändra mig. Och en sak ska du ha jävligt klar för dig. I Sverige behöver vi inga stjärnor eller regnbågar eller gyllene punkulor för att visa vår uppskattning. Stackars Torkel. Inga problem. Torkel, kom och ät en munk. Jag vill inte ha honom. De kommer. Torkel, gör någonting. Skynda dig. Du ska få se Murtaza in action. De ser penna där det mäktigaste vapnet. Men egentligen det är den persiska charmen.
Alltså det kommer gå åt helvete, det kommer inte funka. Det kommer antingen få en örfil eller bli skjuten eller båda. Åh, tjenare brudar, hur är läget? Annars? Fy fan brudar, ni är så himla vackra alltså. Era ögon är som regnbågen Sverige tillsammans. Vad säger ni som att gå hem till farbror Mårtensa? Ta det lite lång setup och musiken. Inga problem, ta med dig väskan. Vi sitter tillsammans, badar lite bubbel på. Käkar lite must. Okej, vi gör så här. Du går in. Jag checkar dig med sniper. Jag har sett CSI, de har gjort massvis med gånger. Ja, skitbra. Ända tills du nyser. Jag har aldrig nysat. Kom ihåg sist när vi förhör den här killen. Det är det jag vill höra. Det är kul i pannan på dig. Fattar du det? Fattar du det? Vad är väskan? Vad fan är väskan? Torkel, Bobo John. Ta det lugnt. Han kanske inte vet vad väskan är. Det är okej. Han är bara arg. Lyssna på farbror Mårtens. Kom, kom. Inga problem. Kom. Hans mamma älskar inte honom. Var är väskan? Skit. Vad fan sysslar du med? Vadå? Det här funkar inte. Jag försöker få reda på vad väskan är. Jag vill veta vad väskan är. Du lyssnar aldrig på mig. Senilgubbe för fan. Du gör ingenting bättre. Du bara skäller. Du är dum i huvudet. Din mamma är dum i huvudet. Alltid drömmer med min mamma i det här. Alltid drömmer. Jag släpper in din mamma. Fattar du? Den här gången jag vet vad jag ska göra. Du ska bara trycka. Inga bra, aldrig mer nyssa. Det här är reflexen. Torkel, jag ser dig. Inga problem, jag ser dem också. Hur ser det ut? Jag lägger nu kontroll. Inga problem, Torke. Jag har din baksida. Och förresten, över och ut. Sniper. Vem är det, Morty, då? Jag är en sniper. Inga problem, jag har läget under kontroll. Shit. Jag fixar dem nu! De har upptäckt dig! Okej. Jag vet. Vad? Jag vet. Jag ska bli superhjälte. Jag är en incredible iranier. Flip cool. Dock så att jag mig väskar. Okej, hur fan ska du bli superhjälte? Vi gör så här. Vi går in, precis som i Bad Boys. Vi går in, vi äger, vi smattrar, vi skjuter, de skjuter. Det sprängs och sen så vi går in bara röjer och sen tar vi väskan. Ingen mer misstänkska. Jag gillar.
Hallå. Hallå. Ja, mamman, oroa dig inte. Jag har redan ätit, säger jag ju. Inga problem. Torg hela också ätit. Nej, du behöver... Jag har redan matat min semja. Vänta, vänta, du ska få prata med Torkel. Torkel telefon. Hej! Ja, vi gör ju det. Mm? Ja. Ja. Ja, jag har ätit. Ja, jag lovar. Ja. Hej då. Puss, puss. Thank you.
faktiskt döden skiljer oss åt, men den här gången det var döden som sammanförde oss. Det här är våran osammanhängande, lite smått okonventionella, men ändå ganska häftiga historia om vänskap. Och vem vet, om vi har tur, kanske lite mer. Jag försöker förklara den, men det är knappt så jag förstår den själva. Men egentligen, vad det spelar för roll? Vi fick ju flickorna till slut. Men fy fan, jag tappade min, och hon vill inte prata med mig mer. Men inga problem, jag erbjuder bara lite bubbelpool och kanske lite muslor. Och sen vi pratar med, det här är Morteza, över och ut. A lot of tension when these hot cops are walking down the street. They so smooth, they so fresh, funky moves, hairy chest. So what you know about the boys in blue? They got you loving every minute that they smile at you. Oh my god, here they come, oh my god, better run. Number one drastic when it comes to shooting the gun. This motherfuckers fuck around and get you shot for no reason. Begging God please, man, you're fucked if you're sneezing. Yup, it's the way that it goes. Your life is kinda over if you're sitting in his nose. If you're bitching, then you chose. Game over, shit blows. Cause you never pick a fight with men in these clothes. Tight shirt, tight jeans, leather boots, and a mustache. Time passed, looking out for the gun clash. Two fine women with a bomb in a suitcase, chased by the cops, end up in this place. Now it's a race, gotta get the bomb first. Boys against girls, this mission is a curse. Blood thirst, gun burst, I guess everybody dies. Get a new beginning when they up in the sky. They so smooth, they so fresh, funky moves, hairy chest. They on a mission with attention to succeed. A lot of tension when these hot cops are walking down the street. They so smooth, they so fresh, funky moves, hairy chest. So what you know about the boys in blue? They got you loving every minute that they smile at you. Alltså fy fan, alltså helvete. De rappar jättesnabbt. De har som automatvapen i munnen. Jätteduktiga killar, jag är mycket nöjd. De är som den där, vad heter han? Den där svarta killen som inte dog på riktigt. Han tulipan. Åh, bästa. Jag gillar bästa.